Skulle ut en dag titta lite så på fåglarna som fanns vid nejden. Så jag tog kikan på och så började jag att gå. Snart så stod jag där nere vid nejden. Och där höll jag väl kikaren som så. Hur då? Ja, där höll jag väl kikaren som så. Och jag så ringde tops. Och jag så knölle mäss. Och jag så sädesjök och andra fåglar med. Och där fanns långa trast. Och så en lörpehals. Och så en fikebröst. Och så någon annan jävla trast. Och jag så lång, lång ben, stor fläckig gom. Ja, där fanns lång, lång ben, stor fläckig gom. Jag glodde som en tok och slog ut i min bok och fick på så sätt alla namnen. Sen la jag på en rem och skyndade mig hem och så skrev jag ner alla namnen. Och då höll jag väl pennan liksom så. Hur då? Ja, då höll jag väl pennan liksom så. Och jag skrev inget hopps. Och jag ska knulla mäss. Och jag ska se dess jök och andra fåglar med. Och jag skrev långa trast. Och jag skrev lörpe hals. Och jag skrev finkelbröst. Och jag skrev annan jävla trast. Och jag skrev lång, lång ben, stor fläckig gång. Ja, jag skrev lång, lång ben, stor fläckig gång. Det är bra med katalog för en ornitolog. För allt man sett ska man bokföra. Och sen när man blir trött på sin ålders höst, då kan man ju se vad man bokförit. Och då så kan man tänka liksom så. Hur tänker man då? Ja, då kan man tänka som så. Jag har sett ringetops. Jag har sett knölemes. Jag har sett sädesjök och andra fåglar med. Jag har sett långa trast. Och jag har sett lurpehals. Jag har sett finkelbröst. Och jag har sett annan jävla trast. Och jag har sett lång, lång, lång ben, stor fläckig gam. Jag har sett lång, lång ben, stor fläckig gam. Alright.